Stockholm växer och Folksamgruppen, Folksam och KPA Pension bidrar till bygget av en hållbar stad. Vi investerar nu 2 miljarder kronor i en obligation från Stockholms stad. Vi vill vara med och bygga städer som är inkluderande, säkra, motståndskraftiga och hållbara. Och samtidigt ge våra kunder god riskjusterad avkastning. Vi är väldigt stolta över den här investeringen vi gör i Stockholms stad. Vi har som vision att våra kunder ska känna sig trygga i en hållbar värld. Det innebär att vi ska kunna leverera trygghet till våra pensionärer, trygghet till de som har försäkring hos oss. Och när vi då skaffar det så investerar vi i någonting som bygger en hållbar värld. När Stockholm växer så behövs nya bostäder, infrastruktur och nödvändiga samhällsfunktioner. Allt inom ramen för en hållbart växande stad. Investeringen bidrar till energieffektiva bostäder, bättre framkomlighet för cyklister och gångtrafikanter, fler laddstolpar till elbilar. Nya skolor och förskolor som blir arbetsplatser åt KPA pensionskunder, anställda inom kommuner och landsting. Men också ett modernt reningsverk som täcker behoven i en växande stad. Det som gör den här investeringen extra roligt är att den jobbar både på tillgångssidan och på skuldsidan. På skuldsidan så gör det här att vi kan få bra avkastning som vi kan ge till de som pensionssparar i Folksam och de som har sina försäkringar i Folksam. Men den fungerar också på tillgångssidan. Därför vi det nu gör det att genom den investeringen i Stockholms stad så kan de använda de pengarna till Henriksdals reningsverk. Och vad de kan göra då är att se till att hantera den utbyggnad av Stockholm som sker och därmed ett bättre klimat. Och ett bättre klimat i en hållbar värld och dessutom mindre översvämningar i framtiden, vilket gynnar försäkringstagarna.